Kapstaden förra året. Cape is your name. Vi är inspirerade från Kapstaden. I den här staden med angränsande liksom förorter och områden och natur och samhälle och politik och vattenbrist och slum och kriminalitet. Och en väldigt smältdegel av så mycket energi. Och så allt det här är ju reflektioner på allting som vi mätte och stötte på. Så ingenting känns liksom som fantastiskt, alltså påhittat sådär, utan allting bottnar i någon erfarenhet. Men mitt budskap i så fall är någon slags hyllning till livet, någon slags eufori för livet och att det är någon slags positiv. Jag vill liksom att man ska liksom känna någon slags lust. Söka sina familjer. Man såg till att arbetsplatsen är så långt borta ifrån familjerna som möjligt. Den här totala kontrollen av familjen. Det som var intressant i Sydafrika var också den här enorma energin och den här känslan av brytningstid. Ja. Där alla, alltså svarta i första hand, vissa vita också, verkligen tyckte att nu händer saker och ting. Nu kommer en framtid, alltså en jättestark framtidstro. Is this real, tror jag. Är det här verkligt? Ja. Och det var en väldigt förvirrande fråga. Liksom. Vi förstod ingenting. Ja, det är på riktigt. Sen då på det temat lite. Det här är ju en central målning för vår vistelse där i Kapstaden. Det har varit det hela tiden. Därför att också, vi hade, när vi kom ner så blev vi tvungna både akklimatisera oss och komma på en idé vad vi skulle göra för någonting där nere. Då, den här målningen är då liksom en slags startpunkt. Ja, den som slår in dörren och man kommer vidare. Även när det är i motgång.
har så mycket i skallen som är självklart för en själv, men för andra så kanske inte syns. Man står och lyfter på hatten, men det är ingen som svarar liksom. Men att man orkar hålla på mot och medgång, erövra, förstå vad som är möjligt och vad som är kanske inte lika möjligt. Men för det är intressant att veta vad som är rätt. Ja, precis det. Tillåtet med vissa barnsliga saker som jag inte skulle ha tillåtit tidigare. Jag behöver inte redovisa liksom ljuskaraktär och rumsbildning och allting i mitt måleri, utan det kan jag gå med på uttryck och lust och vad jag längtar efter att se, snarare än att visa att titta, jag har fattat det här. Också baserat på en pjäs av Jean Genet som heter Maze på engelska, eller Good Ones, alltså på franska Les Bon, de bra liksom, eller ja, man kan fritt översätta det. De här kvinnorna här då klär sig fortfarande koloniala 1700-talskläder med stora kjolar och färggranna dräkter på så vis, i den stilen, och peruker och så. Att man på något sätt bryter ner något och bygger upp något nytt, fast med gamla kommunaldräkter. Därför att det finns liksom någon sån här underlig grej att man har ju inte raserat alla minnesmärken ifrån apartheidtiden. Så att det här inslaget av historia och liksom paradoxala grejer, det är inte som här. Man har läst om det, men det är väldigt intressant att komma.